Nu kör vi. Vart är Carola? Förlåt att jag ser. Jag var jättesmå barn i Afrika som har blivit påkörd av elefanter. Respekt. Carola, kom och sätt dig här. Okej. Låt oss börja. Välkommen in på scen, bara homie. Välkommen in på scen, Martina Mista. Jag ska köra en egen skriven låt. Va? Jag ångrar mig för att jag gjort mot honom. Ge mig tröst mot min vilja. Vi ska i alla fall se det positivt. Att inte du var en av de där barnen från Afrika som blev överkörd av elefanter. Jag är cool. Vad gör jag här? Ola är inte här idag. Han är hemma. Hans guldfisk. Ola Salo junior har dött. Så ja, han är ju ganska känslig så. Ja, han är hemma idag. Respekt! Det här är precis som Melodifestivalen. Kärleken, kärleken, kärleken. Kärleken är ett mirakel. Ett mirakel som kallar kärleken ett mirakel. Nu slår jag över till gladiatorerna så vi får se äkta kärlek. Nu ska jag visa dig vart Skobus ska stå. För lätt. Ja, vad sa han att ändra? Nej, funkar inte. Nu går vi ut och spör de där små fjolna. Ja! Gladiator redo? Tre, två, ett! Jag är pansar och det här är min arena! Hör du Emil? Va? Vad tittar du på? Någon. Hör du Emil? Har du sett den här nya appen på min mobil? Vad är det där? Det är en ghost-detektor. Var de där vita prickarna där? Det är spöken!
Men det är alldeles bakom oss. Ja, det står spöken bakom oss. Titta, ett spöke. Vi måste leta reda på det. Följ med. Kom här, hitåt. Brandskalle, upp med dig. Men vad konstigt. Tydligen så ska det vara alldeles bakom oss. Nej.